är det frågan om? Ursäkta att jag säger det, men vadå bit av näsan? Vad är det för skit? Vadå skit? Mm. Jag bara biter av det. Inte det där konst? Vad menar du med konst? Ja, men du vet, vanlig konst. Vad är konst? En bomb i Kultursverige. Nu tog du väl i? Tycker du?